Har du någonsin varit så besviken som när du kom i mål den här gången? Ja, det har jag gjort. Jag har gjort många dåliga lopp i mitt liv. Men det här är väl ett av dem som... Det är liksom lite tungt när man har gjort 6 lopp som är bra. Liksom, och man ligger där uppe och är med och slåss och känner att nu har jag någonting att gå för. Och sen skiter det sig nästan precis i mål på något sätt. Så att, ja, det är lite tungt. Berätta vad du tänkte när du var ute och åkte själv här efteråt. Ja, då vill man bara smälta liksom, förlusten och det... man vill bara vara för sig själv på något sätt. Och det kanske är bra, hade man inte sagt för mycket dumma grejer till er. Som till exempel, vad hade det blivit då? Ja, det vet jag inte. Marcus, hur är du att tackla det här? Liksom? För, men det gäller ju på något sätt att låta dagen gå och sen ändå ladda om till imorgon. Hur... Ja, nej, men det ska nog gå bra. Jag suger redan nu att komma ut och göra det jag kan liksom för att göra ett bra lopp. Så att det, jag har aldrig haft problem att ladda om. Det tror jag inte det kommer bli nu heller. Besvikelsen efter dagens resultat syntes trots en runda till där Hellner försökte lugna ner sig efter loppet. En besvikelse och revanschlust som reportrarna fick känna på. Tänker du köra imorgon? Ja, det är klart att göra det. Ja, det är inte så klart. Det finns de som hoppar av för att de ligger bättre till än så. Ja, det är sådana som du där. Ja, precis. Ja. Nej, det är ingen snack om det. Nej, varför skulle det vara det?